allihopa och hjärtligt välkomna tillbaka till Tony Spelar. Äntligen är det dags att spela lite julspel igen. Som ni ser så har jag den illa sittande tomteluvan. Och det blir fyra spel i år. Precis som förra året. Och först ut är det kanske bästa julkalenderspelet. Håkan Bråkan. Som skiljer sig lite. De spelen vi körde förra året, till exempel Allans höjdarspel och Julens hjältar, är ju 24 stycken luckor. Och så öppnar man med 24 stycken minispel. Det här är dock snarare ett äventyrspel där man kommer vidare lite grann i spelet varje dag fram till julafton. Tack. Det här spelet då är då baserat på julkalendern 2003. Som då i sin tur baseras på böckerna av Sören Olsson och Anders Jakobsson. Och jag kommer ihåg att den här julkalendern gick så här 8 år. Och jag hade inte sett julkalendern på ett par år. Jag blev rädd för honom och Julia när mamman tappade rösten. När Håkan kom på tv, jag kunde sätta mig på hörlurarna, så jag tillbaka som julkalender tittare. Och jag tyckte inte om den julkalendern. Jag tyckte den var äcklig, konstig, läskig, obehaglig, vulgär. Och jag diggade den inte. Så jag slutade titta efter typ 16 avsnittet och Håkan började spy mitt i avsnittet. Men spelet däremot har jag spelat rätt så mycket. Och jag gillar det spelet. Det är ett väldigt kul spel. Och vi kommer få se en cameo av Kaspar och hans morfar, så nu ska jag bara dra ner mitt lilla hål. Lite mer får vi nog dra ner det. Så. Så ska vi då starta spelet. Och jag kan säga att det här är ett mycket roligt spel. Och vi kommer köra igenom hela spelet. Och anledningen till att jag gick ur bild här nu i början, bara för att jag hämtade min padda här. För det finns en sak, eller kanske två, som jag behöver, max tre, som jag kommer behöva hjälp med. Jag skulle ju kunna trycka start och hoppa över det här, men det är så en jävla låt. Ja, som ni ser så har jag redan testat det här spelet. Jag körde det för, när kan det ha varit? Någon gång i september. För att kontrollera så att jag, så att allting fungerade och att hela spelet gick att köra utan kraschar och grejer. Och att jag också kunde klara hela spelet, så jag inte sitter här som en fucking doofus. Men i alla fall. Och själva julkalendern Håkan Bråkan är då baserad på familjen Anderssons sjuka jul, som då var radiojulkalendern 98. Det här är då den historien fast sett ur Håkans ögon. Och skapa spelare. Henrik Johansson tycker att vi ska skapa en spelare, så vi gör det. Välj det H som du gillar mest. Då ska vi se. Jag tar rätt. Skriv ditt namn i rutan och tryck på knappen. Bra, nu är det bara att köra igång. Klicka på tärn, status och tips. Nu kör vi fan. Det här är Håkan. Men han kallas också för Håkan Bråkan. Han bor här med sin familj. Idag har Håkan rumsarrest. Han målade röda prickar i ansiktet för att slippa gå till skolan. Håkans pappa, Rudolf, avslöjade såklart den bluffen. Och nu får var han så pass smart att han kunde göra det. För var allt frid och fröjd. Jag kan ju förvarna er nu om att det här har en ganska lång video. Mamma Karin blev inlåst på Dr. Maltes stressklinik. Vem har en stressklinik i ett jävla spökslott? Seriöst. Jag ska ta över hela världen med hjälp av mina
stressmojänger. Och hur fan ska du göra det? Ska du bara gå fram till typ presidenten med en stressboll bara? Om inte du ger mig allt guld i hela världen så kommer jag att kasta den här bollen i ansiktet på dig. Måste du hjälpa Håkan? Det kommer inte fungera, min vän. Mamma. Men för att klara av det måste du först lära dig hur spelet fungerar. Så här gör för att Håkan ska du kan ja. Titta på manualen i väskan igen när du behöver hjälp. Ja, hallå. Nu. Ja ja, fuck you. Okej. Jag kan ju börja med att säga att egentligen så skulle jag ha spelat jag har bytt plats på två avsnitt. Egentligen skulle jag spela När karusellerna sover i dagens avsnitt. Men jag valde att flytta det för att imorgon, eller rättare sagt idag, när det här laddas upp, exakt just när det här klippet laddas upp på YouTube, så står jag i foaljén i Limmershus och drar en halvtimmes stand-up rakt ur röven, höll jag på att säga. Men ja, det är bohusklippet på min dagliga verksamhet här, och de tycker jag är rolig, va? Och tyckte jag skulle köra lite stand-up innan. Så man är ju lite nervös nu, va? Men när jag kollar själv på det här imorgon eftermiddag, så har jag förhoppningsvis skaffat lite snacks. Och det gick säkert skitbra. Det gick säkert kanon. Jag behöver inte oroa det. I alla fall, nu går vi runt i Håkans värld här då. Och poängen är ju då att man ska plocka upp saker, använda saker, prata med folk. Den kan vara bra att ha. Ja, en sparlis kan vara. Vi kanske ska ta med pistolen. Vad fan, jag tryckte inte på pistolen. Jag tryckte på fucking geväret, din idiot. Jag startade datorn. Men vad fan, jag tryckte på pilen. Hallå. Ah, skitsamma. En ganska fräck sak är att faktum är, de har programmerat så att det här är faktiskt riktiga systemklockan. Hon är faktiskt 19.05. Och det är lite coolt. Nu ska vi spela Mega Man. Åh jävlar, nu är det nästan. Jag ska bara sänka lite. Sådär. Man kan inte ducka. Jag kommer nog hoppa över de flesta bosskamperna. Eller jag kan ju försöka på bosskamperna. Men jag kommer inte spela till sig. Jävla skit i lösa, fy fan vad du skiter. Bra, nu har du skjutit ner alla klockor. Nej, jag ser ju en klocka där, för fan, vi ljuger. Ja, det var det. Det är lite förnuligt, för alla grejer man plockar upp kommer man behöva på något annat ställe. Om vi tittar till exempel, den här spargrisen kommer man senare behöva för att köpa en lott som man sen kopierar upp för att vinna vinster som man ska använda på ett annat ställe. Åh, hej! Nu är ryggsäcken med dig. Jag sitter fast i väggen. Hallå, det ser inte så att jag sitter speciellt hårt i ryggen, så i väggen. Så om du inte kan ta upp den så är det ganska, eller är det fan nästan mer, så jo. Jag flyttar på kudden.
Åh, min ficklampa. Den kan behövas. I ett fönster. Pratar du med fönster? Ja, det händer väl om det står någon bak utanför fönstret så pratar jag med fönstret. Jag kan inte öppna fönstret. Det fattas ett handtag. Ja, men ta den här 5 kilos tyngden då och slå sönder fönstret. Den passar inte. Nej, alltså, tänk vad roligt om han hade tagit den och sulat den genom fönstret. Nu jävlar hade pappa Rudolf fått andra grejer att tänka på än att han håller prickar i ansiktet. Sjunde inseglet, ja. Jag har inte sett den själv. Like om ni har sett den filmen. Verkar lite långrandig, men den kanske är bra. Och nu är det så att man får inte gå ut innan den här göken har... Den kan vara bra att ha. Och då ska man ju ta den här tyngden förstås och sätta den på. Nu jag kommer inte behöva klura så himla mycket eftersom att jag körde det här ganska nyligen, så jag kan ju. Oj, tiden går fort. Du får komma ut nu. Du får komma ut nu. Man undrar ju lite om han inte är en idiot, jag menar. Och nu har vi kommit ut i köket, mina damer med herrar och icke-binära och andra kön. Den vill jag inte ha. Och by... vad heter det? By gender är också välkomna. Vill du att jag ska skära mig i munnen? Det är så självskadebeteende. Det är väldigt tungt och ämne att prata om i det här spelet faktiskt. Den vill jag inte ha. Nähe. Vill du ta lite peppar då i köket? Achoo! Peppar i näsan. Jag sa att jag nyser. Fast jag förstår inte. Varför säger man alltid att man nyser just peppar? För jag menar, man nyser väl vilken... Vad fan man än får i näsan. Nu spelar man ingen roll om det är salt eller... Eller... curry eller kanel. Man nyser väl oavsett. Ja. Smaka lite på Rudolf. Smaka med Rudolf. Hej pappa. Vad läser du om i tidningen? Ja. Så tokigt det kan bli. Det är en artikel här om en skata som blev kär i en tupp. Hur gick det till? Tuppen hade vita fläckar och var väldigt lik en skata. Och de lyckliga tufattade tycke för varann och flyttade in i skatans bo. Trevligt. Ja, mycket trevligt. Jag har inte tid att prata längre. Okej, men ställ inte till med något bus nu. Nej, Rory. Han på TV:n svarar inte. Jag älskar kommentarerna i det här spelet. Nu ska vi ta det här. Det är inte värt besväret att försöka få ett svar här. Nej, just det. Det här handtaget tar jag. Jag gillar att han bara tar handtaget utan och mitt framför näsan på pappa Rudolf. Han bryr sig inte ett dugg. Uppenbarligen så har de ju tagit bort hans handtag av en anledning. Jag tror inte han får plats i min väska. Jag kan väl försöka. Hej Sune. Vad är det du bollar med? Vad är det du bollar med? Ingenting. Ser ut som en groda. Kanske det är också. Vi måste rädda mamma. En intressant sak med det här spelet är att... En intressant sak är att deras stora syster Anna inte är med i det här spelet överhuvudtaget. Fråga mig inte varför. Hon var väl ute och rökade killar när det här utspelade sig. Den ska vi ta. Vad är det för grodor du bollar för med? För man ska ta den grodan och stoppa den i... man ska ta den och stoppa den i den här jävla popcornmaskinen. Jag som alltid har trott att man gjorde popcorn i mikrovågsugnen, men skitsamma. Hur högt kan du kasta salt? Kan jag få saltgrodan? Nej, inte så där utan vidare. Ge mig saltgrodan. Nej. Vågar du ta en utmaning om saltgrodan? Åh jävlar, jag boss battle så här tidigt. Got it! För att få saltet måste du vinna över mig i tvekamp. Vågar du? Rent tekniskt sett så måste man inte det. Man kan välja fuska och
Då slipper man trekampen. Men jag tänker att vi kör i alla fall. Vi testar väl varje trekamp och om jag failar så får jag helt enkelt fuska. Bra att du vågar. Då börjar vi. Styr superhjälten Håkan med piltangenterna. Använd mellanslagstangenten för att skjuta med lasergeväret. Skjut först ner de små skeppen som kretsar runt det stora rymdskeppet. Akta dig för motståndarens skott och rymdskepp. Aj, aj, sir. I där vi... Så, du träffade. Så, jag träffade. Ja, rekordtid. Okej, du var bättre än mig. Här får du saltet. Ja, nu har vi saltet. Då sticker Håkan åt helskotta. Oj, jag rökade. Hej, hej. Inget svar. Tjena Sune, ska du ligga med mig eller? Jag skämtar bara. Du kan väl stoppa in huvudet i ugnen. Är du fast? Hej, hej. Inget svar. Ja, nu ska vi gå upp. Säng. Det ligger en skateboard där under. Ja, just det, helvete. Man ska ju plocka upp gökarmen som ligger här bland den frasiga skiten. Den tar jag. Yes, och så ska man då ta det här dörrhandtaget och så ska man låta honom äta det. För många smutsiga händer som har tagit på det. Som att en sexåring skulle tänka på det. För det är det Håkan ska föreställa, var typ 6-7. Salt. Nu blev jag törstig. Den tänker jag inte ha i munnen. Den här ska man göra så här med. Lampan är trasig, fast batterierna är hela. Och de här ska man sedan ha i Robotrix. När man får ha. Måste poppa majsen först. Det måste man väl inte. Man kan väl äta majs om det med. Inte för att jag gillar, jag äter majs ofta, men då. Ja just det, han blir törstigare. Det stoppar jag aldrig i munnen. Den går inte att äta. Kan du inte använda tungan och lirka upp låset med? Nej, det man ska göra är att helt enkelt sätta... Oj, hallå. Det är mer att man ska sätta handtaget här på... Ja, det passade. Det här är min dator. Jag har ett dataspel. Och det här som jag spelar på nu, det är min dator. Och jag har säkert närmare 100 datorspel. Ja. Nu ska vi upp. Oj, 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 oj. Hur ska Håkan lyckas lura Rudolf så att han kan komma ut ur huset? Det gör vi genom att fista Rudolf med en kaktus. Nej, jag skämtar. Man ska stoppa, göra popcorn och sen stoppa popcornen i stuprörna, så tror han att det är ja, så tror han att det är att det snöar, så går den ut och skottar så kan man gå ut. Nej. Nu ska jag bara hitta koden här. Okej. Vi ska ha en gran. Hjärta. Och en gran. Jajamensan. Rätt kod. Yes, box. Då kan vi öppna fönstret och gå upp. Jag öppnar fönstret. Ja, ja, det var jävla konstaterande. Det här är det konstigaste man kan göra i hela spelet. Ser ni att det här är en silhuett? Litet hus. Det huset tar jag. Han fucking plockar upp ett hus från stadssilhuetten. Oj, jävlar. Och vet du vad? Det här ska inte användas alls i hela spelet, men man kan ändå ta upp det. Det är ett litet hus. Hallå? Finns det någon i huset? Ska det inte vara ett frågetecken efter det? Skitsamma. Men det är inte det flippat att man kan faktiskt ta upp siluetten. Hej, hej! Inget svar. Jag når inte. Nej, men det når de plockar upp ett jävla hus. En vacker stadssiluett. Den kan vara bra att ha.
inget svar. Kan du inte snacka lite med skapan? Kan du inte prata med den? Den där fågeln rör jag inte. Den sitter fast. Om jag plockar upp den kommer jag inte till mitt rum. Jo, du kan ju fälla ner den igen. Dumbass. Och nu har vi då alla tre ingredienserna man behöver för... Jag behöver inte smörjas. Säg inte det du. Men är det verkligen den här typen av olja man ska ha i en popcornmaskin? Konstigt. Och som sagt, jag tror att det bara vill stoppa popcornen i mikrovågsugnen. Fast, vad fan vet jag. Jag vill inte starta den. Det saknas någon ingrediens. Den är för jobbig att bära på. Jag låter den stå kvar. För jobbig att bära på, säger du som går med ett helt hus i fickan. Bokstavligt talat. Det fungerade. Men jag måste göra något mer. Ja, salt. I med salt. Det fungerade. Men jag måste göra något mer. Det fungerade. Men jag måste göra något mer. Wow! Nu har Håkan allt som behövs för att göra popcorn. Vad ska hända sen? Jag tror att det blir lite för jobbigt om vi ska behöva lägga in varenda kod. Så vi kör helt enkelt sista koden så kan vi spela ostört. Och då ska vi ha en luva. Vi ska ha en stjärna. Och vi ska ha ett hjärta. Jajamensan, rätt kod. Så bra, nu kan vi köra utan att behöva bry oss om kod överhuvudtaget i det här spelet. Så kommer det bli mycket enklare. Den är för jobbig att bära på. Men vad fan? Nu startar jag popcornmaskinen. Wow, satan vad mycket popcorn, dude. Wow, vad mycket popcorn. Det ser ut som en stor snöhög. Det är inte värt besväret att försöka få ett svar här. Jag ville inte att du skulle prata med popcornen. Jag ville att du skulle käka dem. Ett popcorn. Två popcorn. Tre. Fyra. Fem. 1357. 1358. Var det verkligen så få popcorn? Nu käkar vi upp popcornen. Jag ska bara smaka ett popcorn. Gott. Den vill han inte ha. Vem fan vill inte ha popcorn? Han måste ju vara vrickad. Nu går vi upp på taket och stoppar ner popcornen i stuprännan så de slipper vi ur då. Jippie, det fungerade. Det var det värsta. Snöade igen. Ja, då får jag väl gå ut och skotta snö igen. Man kanske faller för det om man sitter inomhus och ser det. Men borde man inte se det så jävla tydligt när man går ner och börjar jobba med det att det är fucking popcorn? Ja, skitsamma. Jag klagar inte på hans dumhet. Tack vare det kan jag gå ut som när fan jag vill. Och jag kan för övrigt säga att jag faktiskt har planerat att köra det här spelet länge. Det året jag spelade Kaspar i Nynäralen, alltså 2020. Så gjorde jag faktiskt ett avsnitt med det här spelet, va? Jag spelade in nästan hela avsnittet. Men tyvärr så blev bilden... Hela bilden fuckade upp sig, va? Så jag kunde inte ladda upp det. Men nu har jag bytt program för webbtjänst. Eller nu har jag bytt program för inspelning, så att nu är det inga problem. Jag öppnar dörren. Nu går vi ut. Det ligger något i brevlådan. Det stoppar jag aldrig i munnen. Nej, jag får ju knippa med gift då. Den där tar jag hand om. Det är skämt att jag på psykakuten. Hur stark tror jag är? Hur stark tror jag är? Kan inte prata med den. Det är pappas bil. Det saknas ett hjul. Ja,
Den är, det är hjulet i stulet. Hjulen är stulen. Grinchen. Och det här brevet är då... Kom till Per-Olas diverse handel. Det som jag inte har finns inte. Jag kör även ut mat på beställning. Ring 661-4888 för att beställa. Du? Det är på egen risk, för jag vet inte om det är ett betalnummer. Men ring det numret och se vad som händer på riktigt. Skriv gärna i kommentarerna. Men som sagt, det kan vara så att man måste betala. Så ring inte om ni inte är säkra på att ni kan betala. Men det hade varit skoj att veta var man hamnar om man ringer ditt telefonnummer. Den är låst. Jag vill inte snoka bland Ragnars post. Den är låst. Hallå Ragnar! Han verkar inte vara inne. Kan inte prata med den? Nej, kan han inte prata med en garageport? Där har vi stadssiluetten igen. Jag når inte. Den här kommentaren är också jävligt rolig. Hallå! Nej, det är ingen som svarar i staden. Haha! Jag har alltså fattat det. Jag är tacksam för att de la in det, men jag fattar inte varför. Och nu ska vi gå och köpa stöldgods, höll jag på att säga. Tjena, jag är Orvar. Jag är Orvar. Det är Dan Bratt, mannen bakom Professor Kalkyl i Tintin. Han spelade Jimmy i Eddie och Eddie. Borgmästaren och Professor Tony i Powerpuff-ynglarna. Wabu gjorde han också. Jag tror det är bättre om en polis tar honom. Hej! Vad mycket saker du har. Jag har stulit. Nej, jag menar. Jag har samlat på mig en hel del genom åren. Faktum är att det där är våra bilar som hänger där. Och det här är då en referens till tv-serien. Jag har inte sett den själv på 20 år nästan. Men jag hörde en podcast där de beskrev att familjen Andersson blir bestulna på alla sina grejer i första avsnittet, och sen får de gå och köpa tillbaka sina möbler. Jag kan inte ödsla mer tid här. Jag kan inte ödsla mer tid här. Okej, grabben, morsning. Kan jag få den där filten? Jag vill ha blommig filt. Ja, den kan du få. Kan jag få den där spinrocken? Och anledningen till att man skulle ta skiten är att man ska kunna ta den. Nej, men du kan få trähjulet. Och nu ska vi laga... Nu ska vi laga Rudolfs bil, Mulle Meck-style. Tror jag är. Jippi, det fungerade. Det där kan fan... Bilen är reparerad. Nu behöver jag bara någon som kan köra den. Oj, jag har inte tänkt på förut att det är en ljudeffekt här av att han öppnar porten. Men det måste vara fett oroligt att göra så här, va, och bara sätta trädjur och sen köra iväg. Det får man nog inte göra. Jag kan inte köra bil. Varför inte? Det är ett spel. Man kan göra vad man vill i ett spel. Hallå, ja, nu ska vi gå in. Jag öppnar dörren. Rock on, Håkan. Rock on, Håkan. Jag når inte. Den kan vara bra att ha. Jag når inte. Ta affischen. Jag når inte. Hej, hej. Inget svar. Det är ingen sån radio. Ät fortsmedel för helvete. Det ska man inte ha i munnen. Ta en snus, Håkan. Det stoppar jag aldrig i munnen. Det stoppar jag aldrig i munnen. Usch, det luktar äckligt och smutsigt. Varför har vuxna snus i munnen? Varför? Det är en blommig filt. Luktar gammal fis. Jag har alltid gillat deliveryn på det. Och jävlar, nej, pappa, helskotta. Grejen är nu att Rock han kom... Håkan.
Grejen är att han kommer då inte att bry sig om Håkan, utan kommer bara sätta och mecka på sin cykel. Så det man ska göra är att... Jag ska bara ratta lite. Vad gör du? Jag vill lyssna på rock'n'roll. Gerard, han står så där oskyldigt vid moppen. Det här var konstigt. Ja, det här var konstigt alltså. Äsch, jag kommer ingen vart. Bågen blir ju bara smutsigare och smutsigare. Vad var det du ville? Nej, jag ville bara komma till kliniken. Kan du köra mig? Jag ville bara komma in och lyssna på lite Jero Williams. Gud, de skannade 04. Eller inte, för att jag tror att det är Jero Williams. Ja, snälla. Jag kommer att förlora både heder och respekt om någon skulle känna igen mig i den bilen. Jag har faktiskt... Mitt rykte skulle skadas. Jero Williams går inte sist på skivar. Ta det lugnt. Klart jag ska hjälpa dig. Tyvärr är fördraget väldigt sönnigt. Fick jag fram något häftigt i källaren bara så jag slipper skämmas ögonen ur mig. En häftig bilstereo eller ett helt kjolpaket vore kul. Kjolpaket? Det blir nog svårt. Växelspaksknopp. Jag hade en häftig växelspaksknopp en gång. En dödskalle i silver. Undrar vad den är. Jag kan försöka hitta den. Bra! Kom tillbaka när du har hittat växelspaksknoppen. En dödskalle i silver. Ja, det är alltid något. Rock on! Okej, rock on. Alltså, hur ska du, Ragnar, hur ska dina polare se att du har en växelspaksknopp i bilen? Jag menar, vad fan? Brukar dina polare sticka in huvudet i bilen och kolla exakt vad som finns där inne, eller? Mycket märkligt. Och dessutom, varför drar du inte bara på dig en mask eller någonting? Känner de inte igen det? Det är en Jerry Williams affisch. Tuff skinnpaj. Det är en gitarr. Det ser ut som en Fender. Hej Ragnar. Du har mycket tomburkar här. Ja, jag kommer bli hur rik som helst. Ju mer tomburkar, desto större rikedom som jag ser det. Ja, tomburkar är en investering. Ja, men det måste kan tomburkar vara en investering? Alltså, jag spekulerar i en 100% höjning av pantreturen och att det faktiska aluminiumpriset är högre än ölpriset. När aluminiumkrisen slår till på jorden är det jag, Ragnar, som sätter priserna. Det låter komplicerat, men lycka till. Vad lyssnar du på? Det är ju Jerry Williams. Rock and roll. Jag tror inte det är Jerry Williams. Jag tror att det där är generisk rockloop nummer 5. Vem är Jerry Williams? Jerka! Killen som sjunger rock rest and roll. In peace, rest in peace, Jerry Williams. Han är ju död. Vet inte vem han är? Han är rocksångare. Han är en stor kändis i Sverige. Superstor. Han var på vippen av att slå igenom i hela världen. Och vad tror du hände då? Vad hände? Rapade han? Han blev inkallad för att göra lumpen. I Boden, tror jag det var. Har du träffat Jerry? Nej, inte än. Jag har varit till Jerkaland flera gånger, men jag har aldrig träffat honom. Jerkaland, vad är det? Du Kisen, det är Solna, norr om huvudstaden. Rock on! Ja, det är Jerkaland. Har du sett någon Jerry-konsert? Ja, för 17 flera gånger. Sen har jag en färsk inspelning från senaste showen på Börsen. Den är nog inte så färsk längre med tanke på att det är... Jag vill inte veta mer om Jerry. Nästan 20 år sedan det här spelet kom nu. Hej då! Nu jävlar... Morsning, fyrvägskorsning. Nu ska vi iväg och hämta växelspaksknoppen. Och som av en händelse så står Sugna och bollar med den. Vilken jävla slump, va? Att det är just i den som man står och bollar med. Jag menar, han kunde ju stått och bollat med en dildo. Vad är det du bollar med? Det är en dödskalle i silver. Han kommer inte gå med på en boss battle igen. Vad är det för dödskalle? Kan jag få dödskallen? Hur högt kan du kasta dödskallen? Så man lurar honom och kastar jättehögt dödskallen. Kolla här. Åh, hej! Nej, såg du Håkan? Den tjuvaktiga skatan tog dödskallen.
Undrar vad skatan flög med dödskallen? Säkert till sitt bo. Som bara råkar vara på familjen Andersens tak. Också en jävla slumpa. Nej, men fan. Jag kanske låter lite brisk, men jag älskar verkligen det här spelet. Det är roligt. När är den öppen? Gå lite oskyldigt förbi du då. Går inte att öppna. När är den öppen? Den sitter fast. Jag är inte törstig. Ja. Ah, nu ska vi upp till taket och träffa Karlsson. Tjena skottan. What's up, bitch? Och nu ska vi återanvända det som pappa Rudolf och flest om i tidningen, nämligen skatan som är kär i tuppen. Det tycker jag inte stoppa i munnen. Nu blev den rätt lik en skata. Tjuvaktig och lättlurad. Kan det där verkligen hända i verkligheten? Jippie, jag har en växelspaksknopp. Bra, då kan vi sticka tillbaks till Ragnar och så kan vi lämna skutan. Den ska man inte ha i munnen. Gillar den här melodin, va? Lite Frankrike över det hela. Eller ja, rasistisk, är det en rasistisk stereotyp? Jag kan be om ursäkt, men vare sig jag vill eller inte så kommer jag tänka på. Och faktiskt så heter, jag har öppnat spelfilerna i Adobe Director, och faktiskt så heter den här slingan Global Paris. Så. Rock on, Håkan. Här, duger den här som växelboxknopp? Ja, den dödskallen är superschysst. Vart vill du åka? Till din mamma. Skattekontoret. Skogen. Skogen. Affär. Full fart mot affären, Ragnar. Ja, det går bra hittills. Ja, just det. Och sen stoppar jag bilen i fickan. Ja, men tänk på att du stoppar ett helt jävla hus i fickan, så borde inte det vara något problem. Jag vill inte plocka upp den. Ute på lunch? Kan inte prata med den. Ja, just det. Man ska ju dra till kliniken. Kliniken. Skogen. Skogen. Styr bilen mot skogen. Rock on. Nu åker, nu, ja, styr mot skogen så att vi åker. Alltså jag fattar inte hur en kille kan ha körkort. Och där står Lasha för bjudade för helvete. Och då ska vi ta upp den här. Kan vara bra ha om jag måste fiska. Jag vill inte fastna på kroken. Jag når inte. Jag når inte. Det står Tombolas lotteri på den ballongen. Jag når inte. Jag når inte. Det här är stadshuset. Det är skattekontoret. Där jobbar pappa. Det är rådhuset. Det här är vår kyrka. Den byggdes på 1700-talet. Och just, och det är ungefär då som årets julkalender på tv utspelar sig. Eller ja, det är ju årets julkalender när det spelas in. Men när ni kollar på det här så kan ni ju lika gärna ha varit 20 år sedan när ni kan den vara på tv. Kliniken. Ragnar, kör till kliniken. Öppna dörren. Välkommen till stresskliniken. Då går vi in och plockar ut mamman. Nej du, hit. Men inte längre, min unge man. Du får inte gå in. Jag tror inte hon får plats i min väska. Hon är receptionist. Det är ett foto på en dörr.
Det är ett foto på en ventilationslucka. Varför har man ett foto på baksidan av... Varför har man en bild på... Alltså, jag fattar inte. Varför har man en bild på sin ventilationslucka i fackreceptionen? Det är ett foto på en hamster. Hamster springer i ett hjul. Det ser ut som ett foto från invigningen av kliniken. Jag ser bara ett foto på Malte och hans sekreterare. Det är ett foto på utsidan av kliniken. Och där har vi... Det står här, Stoffe var patient på kliniken i 32 år. Fattar inte riktigt. Eller förresten, vem är det där i verkligheten? För det ser ut som att de har tagit ett foto och bara sett slängt in här. Så vem är den här snubben i verkligheten? Om ni vet det, skriv i kommentarerna. Jag tror inte hon får plats i min väska. Hej. Jag såg att ni haft en patient i hela 32 år. Du menar Stoffe? Och vila i frid. 32 år är en lång tid. Hur kommer det sig? Han var väldigt stressad, Stoffe. Och Malte kunde aldrig riktigt hitta grundproblemet. Vad hade Stoffe för yrke? Han hade många yrken. Han startade sin karriär som servitör och slutade som flygledare i Belgien. Har Stoffe haft fler yrken? Ja, han jobbade på supporten när Windows 98 levererades. Han tog emot 550 samtal om dagen. Sånt sätter ju sina spår. Är det ett take off? Är det Stoffe på sin fritid? Take okay, that till... Vad gjorde Stoffe på sin fritid? Han lyckades hålla världsmästartiteln i Tetris i hela 5 år. Vad gjorde Stoffe på sin fritid? Okej, jag förstår. Tack då. Vad heter du? Lämnar du aldrig receptionen? Nej, aldrig. Eller förresten, en gång så rymde Freud i Maltes hamster. Han är hjulet där. Jag fick springa runt hela kliniken. Tog mig en halv dag att fånga honom. Som tur var det ingen som kom till receptionen under den tiden. Jag vill träffa Malte. Lämnar du aldrig receptionen? Vad heter du? Jag vill träffa Malte. Bara de som har bokat tid får besöka Malte. Lämnar du aldrig receptionen? Jag är här för att frita min mamma. Vad är hon? Bara de som har bokat tid får besöka patienterna. Jag vill träffa min mamma nu. Bara de som har bokat tid får besöka patienterna. Då vill jag boka en tid nu. Bokningar sker på onsdagar mellan 11:30 och 11:30. Och idag är det ju, får se nu, jag vet inte vilken dag det är, men onsdag är det i alla fall inte. Nej, det var igår. Släpp in mig. Bara de som har bokat tid får besöka patienterna. Snälla söta, släpp in mig. Bara de som har bokat tid får besöka patienterna. Äsch, jag är upp. Jag har inte tid med dig. Nej, inte jag heller. Har inte du tid för dig själv heller? Och där står jag ett skämt från... det är en bra YouTube, men jag kommer fan inte ihåg vad han heter. The Silly Potato är en av hans kanaler. Här kommer Per-Ola med mat. Sonja, stäng dörren! Det är korsdrag! Vi har precis fått en mat. Ja, det är en bra YouTube i alla fall. Stänga dörren nu! Okej, då stänger jag ventilationsluckan på baksidan. Sök på sommarlovskul så hittar ni honom. Stanken är ändå borta nu. Tror det är nostalgikick eller något sånt här. Nostalgitripp heter det nog. Han ser det. Det skulle inte göra någon som helst nytta. Och nu ska vi till... Affären! Rock on! Umpa! Jag öppnar dörren. Nu ska vi... Idag är en bra dag att göra affärer. Okej, Danne Stråhed. Det ska vi göra. Ett tuggummi kan vara bra att ha. Eller Hasse Andersson kanske det som står det. Fan vet jag. Nu plockar vi upp limonadmaskinen och så går vi hem. Den går inte att plocka upp. Den kan vara bra att ha. Den tar jag.
Inget svar. Den tar jag. Jag orkar inte lyfta honom. Hej, ta kassan och kassa, okej? Jag är ingen tjuv. Den ser väldigt gammal ut. Har nog varit här sedan affären öppnades. Det är inte värt besväret att försöka få ett svar här. Vad kostar den? Robotrex kan du få om du gör mig en tjänst. Ja, nu ska vi laga mat till Malte, den jäven. Hej. Vad vill du att jag ska göra för tjänst? Jag vill att du ordnar en maträtt till mig som jag kan leverera till Malte på kliniken. Jag har så mycket att göra. Om du gör det ska du få Robotrex. Alltså, jag fattar inte riktigt. Varför ger han det här jobbet till en random unge som kommer in? Jag menar, vad fan... Har ni någonsin känt en affärsinnehavare som bara ber en random unge att göra en maträtt och sen ger honom en Robotrex eller en leksak för det? Vad är det för maträtt? Spaghetti med köttbullar och ketchup på en tallrik. Ja, han ska göra till Lidl och Lufsa med sina assistent. Nu vill jag inte prata om det. Nej, för jag vet redan det. Är det du som levererar mat till kliniken? Hur fungerar lemonadmaskinen? Går affärerna bra? Jo då, enligt revisorn kan jag äntligen öppna en GDS-pizzeria. Gör du själv pizzeria. Trademark. Hur skulle en GDS-pizzeria fungera? Gästerna kommer hit, bestämmer sig för en pizza. Jag ger dem ingredienserna och de kavlar och bakar pizzan. När de har ätit klart lägger de pengar i en burk vid utgången. Det gäller att lita på att de verkligen lägger pengar i burken då. Man kan inte lita på någon. Man kan inte lita på någon. Går man inte på en pizzeria för att slippa laga mat? Jo, du har nog rätt. Ja, och där spolar vi ner hela hans idé i det låter som en bra affärsidé. Lycka till. Eller i toan, höll jag. Jag har inte tid att prata mer. Jag måste rädda mamma. Okej, vi synes. Och förresten har jag snattat för din butik. Fuck you. Du kan inte göra något åt det, bitch. Jag öppnar dörren. Radhusområdet. Nu åker vi hem till radhusområdet. Växelspaksknoppen ligger bra i handen. God smak. Nu är det klibbigt. Jippi, det fungerade. Skär dig i munnen nu. Den ska man inte ha i munnen. Vill du tejpa igen min mun så jag blir tyst? Kan inte äta upp tomten. Jag sparar den till ett bättre tillfälle. Vass. Ja, då öppnar vi dörren. Nu är den öppen. För nu ska man förstora skumtomten i mikron så man kan ge den till hans klasskamrat när han flyttar sin feta röv ifrån dörren. Jippi, det fungerade. Blir de verkligen så stora om man förstår dem i mikrobussen? Kan inte prata med den. Ner i väskan med dig, din stora skumtomte. Skulle nog kunna äta en liten bit. Nej, jag sparar den istället. Behöver inga batterier. Inget hände. Den passar inte. Behöver inte tejpas. Då drar vi till Ronny och sticker in till skolan. Skolrangar mot skolan. Plattan i mattan. Kan inte öppna utan en nyckel. Blä. Blä. Nej du Håkan Bråkan, här kommer du inte förbi.
Jag tror inte han får plats i min väska. Kan man ge honom utan? Ta den här, Ronny. Åh, tack. Åh, jävlar, man kunde hoppa över all dialog. Det jag någonsin sett. Man kunde hoppa över all dialog. Släpp mig nu, jag måste in på skolan. Nej, man måste utmana mig inte via kamp. Nej du, Håkan Bråkan. Jag kommer inte förbi. Hej, Ronny. Släpp förbi mig nu, jag måste in på skolan. Släpp förbi mig nu, jag måste in på skolan. Nej, nu måste du utmana mig i en tvekamp för att få komma förbi. Okej, jag utmanar dig. Boss battle nummer 2 av 6 tror jag, va? Eller 5? För att du ska få komma in på skolan måste du vinna med mig i en tvekamp. Will do, bitch. Det är bra att du vågar, då börjar vi. Nej, du vann. Jag får väl flytta på mig då. In your face, Ronny. Då går vi in i skolan. Öppnar vi dörrarna så går vi in. Ring ibland, men för fan. Jag når inte. Den är låst. Borttappat. En vit frisbee, en stenmarksmössa och en limtub. På måndag är det brandövning. När larmet ljuder så ska alla springa ut. Gäller även lärare, rektorn. Just det, jag ska prata med honom. Hej Ronny! Är vaktis inne på skolan? Ja, det är han. Visst du att han har murat in skolbarn i väggen? Han ska äta upp barnen till jul. Vad har han murat in skolbarnen? Inne på sitt kontor. Jag sticker vidare nu. Vi ses. Okej, vi ses. Håkan Bråkan. Och nu undrar jag varför han låter som att han har rökt 100 cigg. Så är det för att han har tagit en... käkat krita. Jag tror inte det funkar i verkligheten. Det är Otto. Han är träslöjdslärare. Han saknar ett finger. Det här är Malin, min fröken. Det här är Paul. Han heter Retanol. Det här är vår rektor. Han är hård, men rättvis. Jag vill inte plocka upp den. Det är säkert Ronnys halsduk. Han brukar glömma saker. Någons glömda jumpapåse. Luktar gammal handduk. Usch. Jag vill inte plocka upp den. Den behöver jag inte. Det luktar ingen vidare. Det måste vara Beirons sko. Varför just Beiron? Jag öppnar dörren. Fungerar inte. Jag kan inte plocka upp kabeln. Jag borde laga den istället. Ja, tejpat och klart. Det kan ju en... Vad fan, det där funkar väl inte? Det var ju bara en liten tejpbit. Det kan vi inte... Ah, ja, skitsamma. Nu drar jag i handtaget. Vilket hemskt oljud. Ingen panik. Ta det lugnt, barn. Alla hinner ut. Alltså, det är ju inte så... Alltså, nästan alla i det här spelet är samma röst, är nästan ingen i det här spelet har samma röst som i tv-serien. Det är bara Håkan och Larsa, polisen, som har samma röst. Men jag får ändå säga att hon som gör Malins röst, Kajsa Bromsvik, enligt Jag vill inte plocka upp den. Jag öppnade Det är väldigt lik Sistina Kyle. Jag vill inte plocka upp den. Alice klarar säkert att lyfta sin bänk, men det gör inte jag. Oj, världen är så stor. Jag råkar överallt när jag blir stor. Världen är för stor för att få plats i min väska. Jag når inte. Det är inte värt besväret att försöka få ett svar här.
Jag kan inte plocka upp den. Även om jag kunde skulle jag inte vilja ha en krita ner i väskan med dig. Jag vill inte öppna fönstret. Jag vill inte att de som står på gården ska höra mig. Där är mina klasskamrater. De har brandövning nu. Och den limtuben kommer vi behöva sen. Kan vi inte plocka upp... Nej, så det kan man inte. Den kom, kritan ska vi föra ut då för att komma in på skattekontoret. Snart blir det boss battle igen. Den sitter fast. Jag öppnar dörren. Alldeles för tung för mig. K-A-S-P-A-R. Kaspar i Nudodalen. Mitt favoritspel. Nu ska ni få se en cameo av dem. Den sitter fast i väggen. Jag kan inte plocka upp ett mystiskt hål från en vägg. Oh jävlar, ja, nu är vi hemma. Hej, vad gör ni här? Det är julafton och alla har samlats. Men vi saknar mat på bordet. Det här var konstigt. Här var det mycket god mat. Snurrigt. Yeah! Nu är jag i fel spel. Jag måste tillbaka till mitt spel. Jag fattar inte varför man kunde göra det, men jag älskar det. Boss battle igen, det var inte lång tid sedan vi gjorde det förra. Nu ska vi slåss mot knasen. Ja, för att du ska få brandsläckaren måste du vinna med mig i en tvekamp. Jag vill fan också ha knasen som vaktmästare. Det är klart att jag ville ha det när jag var på i tvekampen. I skolan, men nu går inte det. Ja, bra att du vågar. Då börjar vi. En träff. Jag träffar. Jag är bra. Jag är bra. Jag är bra. En träff. Inte bra. Brandsläckaren stannar hos mig. Ja, för att du ska få brandsläckaren måste du vinna med mig i en tvekamp. Vi kör två försök per bossbattle. Det är klart. Ja, bra att du vågar. Då börjar vi. Helvets jävla. En träff. Och det var en jävla vart. En träff. Jag träffar dem! Jag träffar dem! Du vann! Ta brandsläckaren och försvinn! Där satte jag den! Det stoppar jag aldrig i munnen! Ja, då sticker vi! Hit ska vi inte jämföra den nästan i slutet av spelet. Nu ska vi till skattekontoret och plocka upp en... Skatt, nu drar vi till skattekontoret. En fucking mop. Jag tar en stor bit av kritan. Ah. Hallå, det är Rudolf. Är du snäll, öppna dörren. Jag måste in. Jaså, så du jobbar idag, Rudolf. Välkommen in då. Hur dum i huvudet är man om man går på det? Inte vad var sån. Lägg märke till att hissmusiken är samma låt som som den som är i kliniken. Jag öppnar dörren. Jag hör att Kurt pratar i telefon. Jag tror jag tjuvlyssnar lite. Jo, vad var det du ville egentligen? Jo. Han är också dum. Jag gör ett skatteavdrag för mitt ventilationssystem som jag har på kliniken. Är du han eller tonåringen för sig? Det är ett stort ventilationssystem. Oh ja. Och jävla väldigt stort. Du förstår. Jag är en oerhört odörkänslig person och reagerar mycket starkt
på olika stanker, illa lukt, gör mig stressad. Och när jag är stressad så kan inte jag jobba. Ironi. Mitt ventilationssystem förser mig med frisk luft. Gör så här, att du skickar en ritning av ventilationssystemet till mig. Efter det kan jag göra en bedömning av avdraget. Okej, okay. Ja, men då fick jag över en ritning på ventilationssystemet. Och bara så att ni vet, senare så ska man då plocka ritningen för att vilket kunna... Vilket leder in på en historia jag hörde. Ja, kompis. Har du hört historien om norrmannen och antiklausulen? Förlåt, jag kunde inte låta bli. Jag har sett psykakutens video med det här spelet så många gånger att det kommer att jo, så här var det. En norrman skulle alltså bifoga en RT-klausul till sin deklaration. Och som alla vet kan han inte bara bifoga en RT-klausul. Ja, som alla vet, han ja. Måste ju även enligt paragraf 13b bifoga i huvudsklausulen. Och vet du? Hallå? Hallå? Konstigt det bröts. Aha! En ritning över ventilationen. Den kommer jag nog behöva. Jag flyttar på lådan. Det går inte. Nej, det vill jag inte. Jag fastnade med tuggan i en lyktstolpe förut. När fan då? För ni har inte gjort det så länge. Ett stort råtthål. Jag har hört att de har problem med råttor här. Jag har inget som jag skulle vilja stämpla. Jag fäller upp locket. Jag vill inte fälla ner locket igen. Wow, en kopieringsmaskin. Den verkar fungera. Den sitter fast i väggen. STATISTIK. Statistik. Vad det än är ser det inte bra ut. Ett skåp fyllt till bredden av papper. Byråkrati. Ett papper som säger att du ska läsa på ett annat papper. Jag stänger dörren. Och där har vi då moppen som ska bli spagetti. Det ser ut som spagetti, men det luktar inte som spagetti. Nej, det kan jag tänka mig att inte gör. Jag öppnar dörren. Ska du gå in och slå ihjäl Kurt innan jag ska öva? Dörren är låst. Den sitter fast i väggen. Ja, nu... En fin affisch med texten "Håll Sverige rent, släng skräpet till papperskorgen." Synd att jag inte har något skräp att slänga. Verkar inte GB-gubben vara på den skylten, eller har jag förväxlat något? Går inte att plocka upp. Går inte att plocka upp. Jag trycker. Nu åker vi hem till radhusområdet. Gå med säkerhetsbälte. Och nu ska vi in i Ragnars garage och sno alla hans prylar. Eller vad säger du, Sune? Älgskit kan vara bra att ha. Säkert någon gång. Märks nog inte om jag tar en burk. Jag har redan en tom burk. Det tänker jag inte dricka. Jag kan inte äta det där. Det är syltlök. Jag kan inte äta det där. Jag hatar syltlök. Tacka vet jag potatis. Sno fönden för helvete. Så lång är jag inte. Jag når den inte. Den sitter fast. Då ska vi se. Det tänker jag inte dricka. Den här kan jag panta. Den ska man inte ha i munnen. Älgskit på burk. Jag behöver inte burken, men skiten behåller jag. Och nej, de tänker jag inte äta. Även om svabben ser ut som spaghetti så kommer jag inte äta upp den. Nu ska vi till affären och panta burken så vi kan få en lemonadmarker.
Jag tror inte han får plats i min väska. Full fart mot affären, Ragnar. Full fart mot affären, Ragnar. Nu åker vi. Rakt in. Jag öppnar dörren. Hejsan, kund. Det du inte hittar hos mig finns inte. Det är inte värt besväret att försöka få ett svar. Jag kan inte plocka upp den. Även om jag kunde skulle jag inte vilja ha den. Snor lite ketchup, vad fan. Vad kostar den? Den är mycket dyr. Ja. Vad kostar de? Den är mycket dyr. Det är inte som man driver en affär, min vän. Men tänk om ni hade, om vi hade gått till affären och tagit massa varor och ska betala och bara, vad kostar det? Den är mycket dyr. På så vis kommer ni inte få något sålt alls. Jag kan bara använda lemonadmärken i den här maskinen. Ja, förlåt, det var fel. Jippi, det fungerade. Den tar jag. Den går inte att äta. Inget hände. Ej kolsyrad lemonad med jordgubb och lime. Den tar jag. Ja, nu har jag kolsyrad lemonad. Jag vill inte dricka den när den är kolsyrad. Nu ska vi gå och lura bort Lasha från skogsvägen. Bam, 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 bam. Jag öppnar dörren. Styr bilen mot skogen. Och kör ner träd, Ragnar. Jag vill till sjukhuset. Stopp! Här kommer ingen förbi. Det pågår en polisutredning här. Kolla kuken, va? Jag tror inte han får plats i min väska. Hej, Lasha. Nu har jag inte tid att småprata längre. Har du en pistol? Jag har ungefär 13 kilo utrustning på mig nu, förutom pistolen. Väst, radio, mobiltelefon, ASP-batong, anteckningsmaterial, bojor med mera. Får jag känna på pistolen? Absolut inte. Det är inte för småkillar som dig. Den är farlig. Snälla, kan jag få känna på pistolen? Han vill känna på Jörans pistol, om ni fattar. Snälla, kan jag få känna på pistolen? Nej. Ett nej är ett nej. Okej, jag ger upp med pistolen. Det är en fin uniform du har. Min pappa säger att polisen i Sverige inte ens kan hitta en penna på ett skrivbord. Din pappa jobbar på skattekontoret så han ska inte prata så mycket, tycker jag. Det är en fin uniform du har. Nu har jag inte tid att småprata längre. Ja, hej då i lagens namn. Ta den här, Lasha. Det är inget skumt med den. Det är bäst att skaka lemonaden. Jag gillar att han skakar den här, framför ögonen på honom. Skakar dig med en lemonad? Åh, tack. En lemonad. Precis vad jag ville ha. Åh, nej. Nu måste jag hem och byta till en ren uniform. Vakta stigen så länge. Gött. Ja, tänk att det gick. Då har vi blivit av med den jäveln. Jävligt snygg animation på vattnet ändå. Och jävlar vad helt plötsligt det började flippa här. Halva stigen byggdes liksom av Tim Burton. Jippi, det fungerade. Det stoppar jag aldrig i munnen. Den passar inte. Den behöver ingen tallrik. Ja, spaghetti med köttbullar på en tallrik. Nu ska vi bara hämta ketchupen som då är en burk röd färg. Jag vill inte plocka upp den. Eller vänta. Om jag tar bort trappsteget så kommer jag inte ner. Då är spelet slut. Om jag tar bort trappsteget så kommer jag inte ner. Då är spelet slut. Vad fan? Gå ner. Jävlar vad metal vi är. Jag vill inte plocka upp den.
radhusområdet. Vad är det vi ska nu? Ja, just det, då åker vi hem till radhusområdet. Det är bara. Yes, nu ska vi till garageförsäljningen igen, för nu har Lasha haffat Orvar. Den vill jag inte ha. Nej, det vill jag inte. Jag fastnade med tuggan i en lyktstolpe förut. Är det också en referens till Kaspar? För det hände väl i ett avsnitt att han fastnade med tuggan. Hej Håkan, här ser du att brott inte lönar sig. Hej. Var är Orvar? Han sitter i finkan. Han sålde stöldgods, den banditen. Han sålde andra människors tillhörigheter. Vad har ni gjort av alla saker som han sålde? Stöldgodset är portationen som bevismaterial. Hamnar man verkligen i finkan så jävla den stora snabbt? Fåtöljen måste är till exempel bevismaterial 5B. Möjligt, vi sätter skidorna är bevismaterial 5C. Och böckerna är bevismaterial 5D. Kan vi säga att cykeln är bevismaterial 5E då? Nej du. Det är bevismaterial 3R. En cykel har två hjul, min vän. Nu har jag inte tid att småprata längre. Ja, hej då i lagens namn. Nu är den öppen. Den kan vara bra att ha. Behöver inte blå färg. Det tänker jag inte dricka. Står och dricker blå färg. I'm blue, da-be-di-da-be-di-da-be-di, da-be-di-da-be-di. Slucknar den med tänderna för fan. Kan inte prata med den. Nu är den öppen. Kolla! En apa med tre huvuden. Va? Var? Nej, jag måste ha missat den. Hej pappa. Vad gör du pappa? Jag målar om fönsterkarmarna. Vilken färg målar du med? Det är en linoljefärg. Linoljefärg är förmodligen den färg som är mest känd för att vara bra för träet. En färg som beprövats i flera hundra år. Linoljefärgen är en nu har det ju gått så lång tid sedan detta spelet gjorde så att det var i 200 år nu. Jag undrar vilken kulör du målar med. Jaså. Ja, det är faluröd. Vilken färg målar du med? Det är en linoljefärg. Linoljefärg är förmodligen den färg som är mest känd för att vara bra för träet. En färg som beprövats i flera hundra år. Linoljefärgen är en mycket tjock och täckande färg. Ja. Jag undrar vilken kulör du målar med. Jaså. Ja, det är faluröd. Hur kan det komma sig att du målar fönsterkarmar? Varför målar du fönsterkarmarna? Äsch, du lyssnar inte. Vad gör du nu då, pappa? Vad gör du nu då, pappa? Jag målar om fönsterkarmarna, har jag ju sagt. Vilken färg målar du med nu då? Det är faluröd. Jag tycker färgen ser blå ut. Ska den vara det? Blå? Vad säger du? Den är blå. Konstigt. Den var röd när jag började. Jaha. Ja, då får det bli blå färg. Och han fattar ingenting. Seriöst. Äsch, du lyssnar inte. Är han helt pantad i hela huvudet, eller? Jag har inte tid att prata längre. Jag menar, okej, men ställ inte till med något bus nu. Alla vi som har läst böckerna vet ju att han är klumpig. Men så vitt jag vet så har han aldrig varit körd i huvudet. Maträtten är komplett. Baguette med köttbullar och ketchup på en tallrik. Jag kan inte äta det där. Säkert. Jag öppnar dörren. Nu ska vi till affären och ge affärsinnehavaren den här. Full fart mot affären, Ragnar. Håll i dig, Håkan. Jag kan inte äta det där. Jag öppnar dörren. God dag. Idag är en bra dag att göra affärer. Min son. Här, nu är maträtten klar.
Ja, perfekt. Men den luktar lite konstigt. Nåja, jag har inte tid nu. Jag måste rusa. Här är roboten. Tack för hjälpen. Hej Rex. Hallå, här kommer jag med mat. Det är spaghetti och köttbullar med ketchup. Malte, nu är maten här. Den luktar lite annorlunda idag. Vilken otrolig stank! Den stanken spelar sig snabbt. Jag öppnar ventilationsluckan. Ja, gör du det. Det var bättre. Det var bättre. Kommer inte matbrottet eller? Hoppas matbrottet blev levererat. Och nu ska vi till skogen. Styr bilen mot skogen. Gasen i botten. Man kan inte gå in i ventilationen. Nu ska vi in i ventilationen. Det kan man egentligen inte än. Man ska fucking ta ritningen först. Jag hittar aldrig den här labyrinten utan en karta eller en ritning. Ja, nu funkar Robot Rex. Robot Rex har inte inbyggt talstöd. Nej, det är synd. Det finns en typ leksaker som har det nu för tiden. Eller nu för tiden har vi nästan alla rent här. Nu ska vi åka till skattekontoret. Och det kan bli lite klurigt. Nu drar vi till skattekontoret. Växelsportsknoppen ligger bra i handen. Den är låst. Nej, jag ska inte klättra upp den där vägen, för det är för högt. Det är inte värt besväret att försöka få ett svar här. Gallret är omöjligt att plocka upp. Det sitter fast i väggen. Jag tar en stor bit av kritan. Hallå, det är Rudolf. Är du snäll att öppna dörren? Egentligen så har hon mycket mer dialog. Men om man bara hämtar kritan innan man åker till skattekontoret så kan man skippa all hennes dialog. Dam, dam, dam. Nu har jag kort bråd i telefon igen. Yeah. Har du fått ritningen över ventilationssystemet som jag skickade? Ja. Ritningen över ventilationssystemet ligger här framför mig på bordet. Bra, ser allt ut att vara i sin ordning. Ser allt ut att ser bra ut. Men jag skulle behöva åka och titta på ventilationssystemet och se det med egna ögon. Så jag kan skulle jag kunna komma över till kliniken nu med detsamma och inspektera ventilationssystemet? Ja visst, inga problem. Du är väl inte rädd för råttor? Det kan finnas en och annan i systemet. Ingen fara. Råttorna har sedan länge varit mina rumskompisar här. Vi har ett väldigt stort problem med råttor här. Men okej, då ses vi snart. Förresten, har du hört historien om norrmannen och IT5-blanketterna? Nej, men jag vet inte om jag vill... Jo, så här var det. En norrman skulle alltså använda 2 IT5-blanketter till ett avdrag på en garageuppfart. Men nu är det ju faktiskt YK3-blanketter man behöver. Och vet du... Hallå? Hallå? Konstigt är brett igen. Och nu kommer vi till momentet i spelet som jag fastnade som fan i när jag var liten. Och som jag alltid var tvungen att bli min syster fixa. Kort glömde ritningen. Den behöver jag. Hur ska jag komma in nu när den har låst dörren? Skicka in herr Rex i råtthålet. Wow, fort var stort nog för roboten Rex. Nu ska vi se. Han knattar in på Kurts kontor. Använd fjärrkontrollen för att styra roboten Rex. Will do, jag ska bara gå in och fuck you på guiden här och ta reda på exakt. Thank you.
Yes. Nu ska man ända upp i taket. Någonstans. Kanon! Där. Nu är det bara att knata fram till kontrollen, va? Jag trodde man var tvungen att gå över råttfällorna, men som tur är så finns det en väg som man kan gå utan. Fan vad gött! Erik låste upp dörren! Det innebär att jag kommer köra igenom hela spelet, fan vad gött. Det är den jobbigaste biten. Nu går vi in och snor ritningen, men först så kommer vi behöva bajsa på Kurt. Näst sista bossfighten faktiskt. Jag öppnar dörren. Vill du ha ritningen över ventilationssystemet? Ja. Måste du vinna över mig i en tvekamp? Vågar du? Det är klart. Bra att du vågar. Då börjar vi tvekampen. Helvetes jävlar. Där fick jag en träff. Helvetes jävlar. Ja, jag satt den. Fan. Nej! Nej! Ja! Ja, där satt den. Ta kartan, du var bättre än mig. Nu har jag bara en bossfight kvar och det är den mot Malte. De var inte så svåra som jag trodde. Jag har inget nummer att ringa. Jag har inget nummer att ringa. Det kallas för stöld. Det kan jag komma behöva igen. Jag går inte dit. Jag skulle bara trampa på en råttfälla. Jag går inte dit. Jag skulle bara trampa på en... Jag går inte dit. Jag skulle bara trampa på en rått. Jag går inte dit. Jag skulle bara trampa på en rått. Det sitter fast i väggen. Ett skåp med en massa papper som ingen någonsin kommer titta på igen. Undrar vilka spel Kurt har på sin dator. Jag hinner inte se efter det. Jag måste rädda min mamma. Ja, men nu sticker vi. Nu har vi ritningen. Inget hände. Går inte att plocka upp? Ja, men fuck you. Jag trycker. In i hissen är det nu, ungjävel. Fan är det man ska göra? Just det, nu ska vi till tillbaka till skogen. Renault gjort för två. En sitter dit, den andra skjuter på. Kacko! Bam, bam, bam. Och jag behöver inte titta på ritningen för det står här i guiden. Höger. Rakt fram. Rakt fram. Vänster. Vänster. Höger. Och rakt fram. Hej hamster, vad heter du? Han svarar inte. Varför frågar du det? Han har ju redan etablerat att han heter Freud. Jag når inte. Nu ska vi använda den här för att släppa oss an i buren.
Gökursarmen fixade biffen igen. Sonja, Sonja, kom in hit. Freudelös. Och jag är mitt i testen, så försök att fånga honom innan han river ner allting. Okej, jag ska göra mitt bästa, för han är inte lätt att fånga, den lilla rackaren. Hon sa rackaren när du stod krabaten. Var är han nu då? Där är han ju. Asch, jag missade honom. Det där var nära. Du hade han nästan. Nu verkar de sysselsatta med att fånga hamstern. Och Sonja sitter inte i receptionen. Då är det bäst att jag smyger ut igen. Yes, box. Nu ska vi till kliniken och... tror jag, va? Och ta ett gem som man ska använda för att... Jag vill inte plocka upp den. Dyrka upp i låset i skolan sen. Radhusområdet Ragnar, kör till kliniken. Gåsen i botten! Jag öppnar dörren. Jag vågar inte gå längre. Malte kommer att upptäcka mig i sin övervakningskamera. Det fotot vill jag inte ha. Jag måste skära ut fotot ur tavlan med något vasst. Vass. Jag måste skära ut fotot ur tavlan med något vasst. Nej, men man ska använda en pizzaskärare så man får ett lotteri. Radhusområdet. Så nu ska vi till affären. Vi ska inte in i affären. Vi är affären. Nej, vad fan gjorde jag nu? Vi ska inte till skolan. Vi ska ju till affären. Full fart mot affären, Ragnar. Rock on. Stölderna är uppklarade. Orvar gripen. Han höll sig inte i skinnet, säger polisen Larsa. Skolans brandlarm ljöd över staden. Det var bara ett falskt larm, säger skolans vaktmästare till tidningen. Ute på ärende, kom tillbaka vid annat tillfälle. Jag når inte. Rör inte knapparna. Det är högteknologisk utrustning du leker med där. Du behöver inte vara så aggressiv. Tror inte Tom Bola skulle gilla det. Jag tror inte han får plats i min väska. Hej. Är det inte du som är Per-Ola? Nej, jag är Tom Bola. Hahaha, fattar ni Tom Bola? Är du släkt med Per-Ola? Ja, vi är tvillingbröder. Per-Ola är 2 minuter äldre än mig. Finns inget mer jag vill veta. Vad kan jag vinna för priser? Nu måste jag sticka vidare. Okej, okay. Glöm inte komma tillbaka. Nu ska man ha en peng. Hur fan? Om man ska använda den här och fiska upp. Magneten, nu ska vi till skolan. Mot skolan. Och träffa Malin. En sitter i, den andra skjuter på. Oj, är klockan så mycket? Nej, klockan är trasig. Jag når inte. Jag når inte. Hej Ronny. Jag sticker vidare nu. Vi ses. Okej, vi ses. Håkan, bråkan. Jag öppnar dörren. Och nu har Malin kommit tillbaks. Ja, så där är du, Håkan.
var har du varit idag? Min mamma har blivit kidnappad, så jag har inte haft tid att vara i skolan. Det låter jättespännande, Håkan. Men ni fick varsin hemuppgift igår. Och alla har redovisat återigen, sina svar hon, utom det är inte Sissela Kyle gör ju den rollen i tv-serien. Om du skulle kunna redovisa din uppgift nu, så skulle jag kunna få gå hem. Låter väldigt okej, dyk, jag kan försöka. Frågan du fick var: hur många våningar har skyskrapan i vår stad? 1 miljon. Nu ska man be om att få gå på toaletten och då får man en magnet. Jag går på toaletten. Ja, men det ska gå fort. Här, ta den här nyckeln, den är till toaletten. Ja, just det, för utrasset. För många smutsiga händer som har tagit på det. Och nu ska man kombinera den med ja, den. Ja, kan jag fiska. Och så ska man gå hem till Håkans hus och hämta ut den där nyckeln ur akvariet som ni kanske kommer ihåg. Låg där i början av spelet. Nu åker vi hem till radiohusområdet. Gråsar ni på Håkan? När är den öppen? Jag kan inte plocka upp den. Även om jag kunde skulle jag inte vilja ha den. Recept på pannkaka. 1 ägg. 1 deciliter vetemjöl. Jag har inte tid att sova. Jag ska ju rädda min mamma nu. Jippie, det fungerade. Nyckeln passade och jag fick ut pengen. För många smutsiga händer skulle inte göra någon som helst nytta. Den tänker jag inte ha i munnen. Jag provar en liten bit. Min röst låter annorlunda och kul. Nu ska vi till Tombolas lotteri och ta en lott och sen ska vi kopiera den lotten. Jag stänger dörren. Jag öppnar dörren. Och sen ska vi kopiera den i skattekontoret. Och sen vinner vi alla priserna. Och då är nästan spelet färdigt, kan man säga. Det enda som återstår då är en boss battle mot Malte. Jag öppnar dörren. Skola. Affären. Affär. Full fart mot affären, Ragnar. Ja, så. Du vill köpa en lott. Varsågod. Vad får jag för pris för den här? Du får ingenting. Du behöver minst 3 vinstlotter bara för att vinna pizzaskäraren. Va? 3 vinstlotter? Det viktiga är inte att vinna. Det viktiga är att delta. Du vet att du rippar av folk, eller hur? Ja, skitsamma. Nu ska vi till skattekontoret. Du borde inte ha gjort likadana lotter, min vän. Nu är det hur lätt som helst att fuska. Nu drar vi till skattekontoret. För sista gången i hela spelet åker vi till skattekontoret. Vi den andra skjuter. Fan, vet om vi inte har varit i radiosområdet sista gången i spelet också. Bam. Jag tar en stor bit av kritan. Hallå, det är Rudolf. Är du snäll, öppna dörren? Jag måste in. Jaså, så du jobbar idag, Rudolf. Välkommen in då. Ja, det ser bra ut. Ja, jag kopierar upp lotten. Vilken lysande idé. Tack, jag får alltid lysande idéer, bro. Förutom jag gick med på rösten och kommer. De lotterna stoppar jag i min väska. Jag trycker. Nu ska vi till Tombola och röka braj. Tombola. Skattekontor, skolan, affären, full fart mot affären. Keep on.
Vad får jag för vinster för de här 16 vinstlotterna? Det var många vinstlotter. 16 stycken. Då ser det ut som du har vunnit alla mina vinster. Aj. Jaha, här, ta vinsterna. Nu har jag inga vinster kvar. Då kan jag lika gärna stänga min tombola. Kul att göra affärer med dig. Och då kan vi äntligen flytta på hans feta ballong. Och till det behöver jag en liten gar... Vad fan har jag? Ja, där. Okej. Jag trycker. Jag trycker. Jag trycker. Gött som fan. Och nu kan vi då ta reda på hur många våningar det är. Så vi kan fråga Malin. Då lämnar hon klassrummet så vi kan leka upp och hämta fotolimmet. Så att vi kan åka till kliniken, sätta den på kameran och rädda mamma. Ragnar, mot skolan! Nu har vi varit i affären, så jag tror att nu har vi varit i skolan sista gången. Eller vi har varit i affären sista gången nu. Jag öppnar dörren. Det var väldigt vilken lång tid det tog för dig på toaletten. Nå, vad är svaret på frågan? Hur många våningar har skyskrapan i vår stad? 39 våningar. 39 våningar. Ja, Håkan. Jag tror jag godkänner det. Det var så nära att det känns löjligt att underkänna. Men jag måste underkänna. Försök igen. Hur många våningar har skyskrapan i vår stad? Får jag gå på toaletten? Ja, men det ska gå fort. Du har väl kvar nyckeln till toaletten? Just det, jag glömde. Man måste ju åka till parken först och kolla på hur många våningar det är för fan. Nu åker vi till parken, Ragnar. Dyr bilen mot skogen. Nej, det är skogen då. Jippi, nu ser jag. Skyskrapan har 33 våningar. Måste kokas först. Hej, hej. Inget svar. Det är en nål. Den ska man inte ha i munnen. Det är en pizzaskärare. Den är mycket vass. Och med den ska vi riva ut den här tavlan lite senare. Men nu ska vi till skolan och svara på hennes fråga så hon Ragnar, kan stiga. Ragnar, mot skolan! 33 våningar i svaret. Vad fan är det mot upploppet nu? Det är skrämmande nära. Ja. Jag öppnar dörren. Ja. Varför är det mystiskt precis som att man borde någon jävla knarklangare? Det var väldigt vilken lång tid det tog för dig på toaletten. Nå, vad är svaret på frågan? Hur många våningar har skyskrapan i vår stad?
33 våningar. Ja, skyskrapan har 33 våningar. Du är så duktig, Håkan. Nu kan jag äntligen få gå hem. Hej då! Nu har hon gått, så nu lirkar vi upp fucking låset och tar foten i mig. Ja, jag lyckades lirka upp låset. Jag kan inte plocka upp den. Det är låst. Jag kan inte plocka upp den. Det är låst. Jag kan inte plocka upp den. Det är låst. Jag kan inte plocka upp den. Det är låst. Jag öppnar skåpet. Den kommer att komma till an. Bra, då har vi varit här i skolan sista gången. Nu är det bara lite kvar hos Malte. Och sen är hela spelet färdigt. Hoppas att jag vinner trekampen mot... eller... affären. Utmaningen mot... Ragnar, kör till kliniken. Nu jävlar i direkt mot finalen. Öppna dörren. Pizzaskären skar med precision ut fotot. Fotot är klistrigt nu. Ja, fotot passar perfekt. Jag trycker. Jag trycker. Fuck you. Jag trycker. Jag trycker. Jag trycker. Jag trycker. Så bra. Ska det se. Kan jag ta mig förbi kameran utan att bli upptäckt? Jävla örn. Djurplågare. Öppna dörren. Trodde du verkligen att jag skulle få stripa någon? Ett sånt dåligt kniv. Ett 20 år gammalt foto framför ögonen. Och nu är det nästan 30 år gammalt. Framför över. Nej, fan, är du med huvudet? Släpp ut min mamma, din skurk. Det är nästan 40 år sedan. Malta har låst in mig och tagit alla mina saker. Jag rör inte det där. Jag ser inte vad det är. Jippi, det fungerade. Skönt att ha gökursarmen igen. Jag har inget nummer att ringa. Hallå Malte, kan du komma hit? Hur gammal är du? Ja, håll dig lugn nu. Tänk att det gick. Jag fick tag på nycklarna. Då går vi. Den är låst. Ja just det, ska jag använda nycklarna? Gör du med huvudet eller? Ja, den passade. Jag öppnar dörren. Och hej, där var mamma. Det är Håkan. Vad är hej, det där för jävla segerdans som gör? Jag har kommit för att rädda dig från Malte. Ja, så bra då Håkan. Vilken tur att jag hann. Malte ska använda sin värsta sesmojäng på dig på självaste julafton. Och det, ja, det är 24 dagar kvar när säger du det? Ja, vilken och det är samma röst som till läraren. Skynda dig nu mamma innan Malte kommer. Ja, jag tar det lugnt Håkan. Jag har faktiskt packat min väska. Du trodde väl inte att jag skulle vara kvar här på självaste julafton. Fast du fattar inte varför de inte kunde få Tintin Andersson från tv-serien. Hon är ju fan med i Sune och hans värdpussjakten-spelet. Ja, just det. Jag öppnar dörren. Om du ska kunna rädda din mamma så måste du vinna över mig i en tvekamp. Jag tror inte du vågar. Sista bossen, för fan. Om du ska kunna rädda din mamma så måste du vinna över mig i en tvekamp. Jag tror inte du vågar.
Det är bra att du vågar. Då börjar vi. Där fick du. Där fick du. Helvete. Inte bra, inte bra. Där fick du. Där fick du. Du kan inte rädda din mamma. Kan du hålla käften och dö, säger Bussi. Varför kan man inte hoppa över den jävla dialogen? Om du ska kunna rädda din mamma så måste du vinna över mig i en tvekamp. Jag tror inte du vågar. Det är bra att du vågar. Då börjar vi. Jävlar. Men det var min. Den fick du. Den fick du. Men sluta. Den fick du. Du kan inte rädda din mamma. Om inte du håller käften så rövknullar jag dig, din gubbjävel. Om du ska kunna rädda din mamma så måste du vinna över mig i en tvekamp. Jag tror inte du vågar. Jag det måste jag inte alls. Fuck you. Jag fuskar knappen. Vilken feg du är. Men du får ta med dig din mamma hem. Jag är bara så ensam här på klinik. Vill du verkligen att du ska ha sympati efter att du har gjort din jävla fitta? Julafton kom och Håkan hade nu räddat sin mamma och de kunde äntligen fira julen tillsammans. Malte och Freud kom förbi och Håkan var inte längre arg på Malte. Håkans mamma hade förklarat att Malte bara var lite ensam och behövde sällskap. Håkan var glad, för hela hans familj var samlad igen och den här julen utom Anna som är försvunnen. Alltid att minnas som ett om roligt inte är hon och som står spännande typ, äventyr. Om det inte är hon som är där. Hejdå. Hejdå man. Magnus Malte. Ja, och det var Håkan-bråkan. År 2003 års julkalender. Mycket roligt spel. Oj, hoppsan. Mycket roligt spel. Kan vara lite krångligt ibland. Eller ja, när jag var svår, liten så var det rätt så svårt. Men nu är det ganska lätt. Roligt spel. Mycket roliga dialoger. Kan varmt rekommendera att köra detta spelet om ni skulle få ta på det. Mycket bättre än TV-kalendern i alla fall. Så ja, vi ses igen nästa vecka. Och då blir det ännu ett julspel. Och vilket blir då? Ja, det får ni se. Tills dess får ni ha det superbra. Tack för mig. Hej.